Ja, Danne, då simmar vi in på fredagen här och vi ser att den kommer in där. Och sen ser vi en springare luskar över fältet och en skyffeldansare tar kommandot rakt över. Och den springer igen, sin förflyttning snabbt till sidan och en struts kommer där. Då är det fredag, min lille vän. Trevlig helg!